Vi är våra glas! Hello guys! Min fucking beer. Idag är det fredag. Skola egentligen, men det behöver väl ingen veta. Mösspåtagning då, Tedar? Ja. Vart är min mössa då? Jag har ingen mössa. Jag har en mössa, men den är alldeles för stor. Jag vet inte, så... Ja. Ja, men det är då sol och det är lite molnigt just nu, men... Nej, men det borde väl spricka upp, kan man väl tycka, va? Nej, men mycket trevligheter idag. Vi får se vad som händer. Jag ska inte på mig den här, ska byta en skjorta sen, men hur som helst. Nu blir det rullat till Alpstig och så får vi se vad som händer där. Där startar vi nog dagen, för just nu gör inte jag så mycket hemma, som vi ska vara ärlig. Tjena! Vi är våra glas, för idag släppte, det vet du, en ny låt, gjorde du? Ja, förlåt för balkongen. Det har varit lite storm här. Jag tycker synd om din grill som står där. Den står där helt ensam liksom, den vill ha en burgare på sig typ. Ja, det får bli en cheat day snart, mil kanske, jag vet inte. Nu är vi hemma hos dig, Alpsig, bakom kammen. Tjena! Jag är flink här. Men det där är, han dricker helt fel dricka. Det är såhär... Det är Nocco som gäller. Ja, det stämmer riktigt bra. Fan, det är jävla jas. Svenska nu egentligen, tror jag. Psykologi, så det är härligt. Flink, vad har du för lektion just nu? Idag? Just nu? Just nu har jag marknadsföring. Härligt. Ja, fan, det är... Ja, vem bryr sig? Vi är hemma hos Alpsig just nu i alla fall. Nu, folk för kröka. Vad ska man säga? Ja, men energiladdar. För energiladdar, exakt. Det är så bra ord där. Vi ska till Josefina sen och så det är skitmycket folk där. Det är så möss på tagningen då. Det är typ, alltså egentligen bak... Oj, jävla ljus. Bakom de här husen som ligger där. Nu är det jätteljust. Men där bakom precis. Ja, men... Vi skulle kunna åka båt typ på 18 minuter, men det skulle kosta 18. Typ 2000... Just 18! inte 19, inte 17. 18! Ja, nej, men vi ska dra lite snart. Så det blir nog fett. Vi får se hur mycket vi kan filma. Schysst. Huvuden går. Han är här nu. Min fucking B. Stanna nu. Det kommer ingen vart. Det är kör i stan. Alla mår skit. Alla mår skit. Vi står här till Bordskön och den tar tid alltså. Den är helt stopp. Jag vet inte fan. Jag glömde min mössa i min väska. Men väskan är inne så jag ska på mig sen. Så bara jag mössan helt. Innan den videon fortsätter vill jag bara sätta den här videon i samarbete med War Robots. War Robots är ett multiplayer-spel där man spelar 6 mot 6. Och det är väldigt så här strategiaktigt spel liksom. Och just nu finns en länk i beskrivningen här down below i beskrivningen. Och om ni laddar ner spelet just nu med den länken så finns det så här exklusiva bonusar och så vidare. Där ni får så här jävligt feta grejer faktiskt. Liksom ett starter paket med en så här fet robot som destroyer och så vidare. Den är fett nice. Och sen får du även ett unikt skin till din robot. Du får 100 guld och du får 400 000 silver. Ja, det är fan mycket. Det här spelet har faktiskt en 3D-grafik och det tycker jag är ganska bra och sjukt egentligen med tanke på att det är ändå ett mobilspel och det är multiplayer och man spelar 6 mot 6. Och jag tycker de har gjort det faktiskt väldigt bra. Spelet har flera olika robotar, alltså massor och massa olika vapen och massa olika grejer. Och väldigt nyligen så kom det en ny uppdatering som heter Ragnarök Squad och där har kommit 3 stycken nya robotar som är faktiskt riktigt nice. Och ni ser ju namnen på de här på skärmen. Men för er som inte ser namnen av någon anledning så heter de Loki, Tyr, alltså fett svensk. Av en museum sådär, men vad fan ska jag säga? Jag vet inte om man säger så här på engelska. Och Fenrir tror jag man säger, Fenrir. Något sånt där, jag vet inte, ni ser hur de ser ut. Bra i alla fall, coola, och de kommer i nyuppdateringen. Och det är då i Ragnarök Squaden. Om det här låter som någonting som du är sugen på, så glöm inte att ladda ner spelet. Tveka inte en sekund, det finns en länk down below om du vill det liksom. Tja. Hej, korre! Oh, kör vi! In efter 35 000 år och det var, ja, bordet blev här, inomhus, is. Jag vet inte, jag hade gärna velat sitta ute i solen och glassa, men vad fan. Man får beklaga för mycket. Vad fan gör han med? Han tog studenten för 2 år sedan. Vad gör du här? Fråga Daniel. Hallå Daniel. Ja Daniel. Hur sover egentligen? Tar du studenten? Ja. Okej. Okay. Ja, grattis. Det är bara att köra. Ja. Invig. Det här är inte bra för min diet. Saft och bullar, det är... Jag tar studenten, okej, det är okej. Daniel, ta bort den! Ta bort kameran! Hello guys, we're at Josefina's. We're fucking drinking Coca-Cola and water. Helt aktiverad, helt redo. But I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're wrong.
Tjena, vi sitter på BAP och vi inväntar lite käk. Nej! Det kan behövas nu en dagen. Fan vad tyst det blev när svårt kameran kom upp. Jag beställde en sallad eftersom det är diet som gäller. Och vi måste ändå tänka på figuren helt enkelt. Skitsnack, det där är skitsnack alltså. Vadå? Alltså jag tror inte på det. Du kommer få se en sallad flyga in här på det här bordet. Grejen är så här, idag var det mest påtagning och det är en gång i livet. Det blev lite trolldryck och det blev det, men då blir det extra mycket cardio sen. Jag ber om ursäkt allihopa, men jag är ärlig mot det i alla fall, okej? Okay? En vatten också. Cardio ikväll. Du och jag ska köra cardio ikväll. Okay, speak, vi ska köra cardio ikväll. Cardio ikväll hemma hos mig, okej? Okay? Du ska med ut ikväll, Samuel. Jag ska inte med ut ikväll, tyvärr inte. Jag är hopprep. Det blir hopprep i natt. Vi ska hoppa hopprep hela kvällen alltså. Ja, det stämmer bra. DJ! Många kanske trodde att jag skulle beställa burgare, men det blir faktiskt en sallad. Ja, en lite fin sallad med lite basilika på toppen, vad fan liksom det är. Samuel, ta din mat. Nej, men va? Nej. Alltså, jag ser alla sitta och käka burgare där, jag sitter ensam i en sallad. Kolla, fan liksom oss. Är du studenten eller? Ja. Det gjorde du för 2 år sedan. Så är det. Ja, det är fina romer. Det är bra romer alltså. Smarrigt, det här. Det här är smarrigt. Det är klart man donerar pengar till kungen. Hej allihopa, nu har vi käkat BAP. Vi tar lite promenad nu. Klockan är så här typ 7 tror jag någonting. Jag vet inte. Ja men bara rulla runt lite, det kan vara jävligt skönt. Liksom. Vad ska vi göra nu? Jag vet inte, vad gör Julle? Ja, du tyckte hon var snygg. Jag har haft mösspåtagning idag, jag har inte på min mössa denna gång, den lägger i väskan hela tiden. Folk frågar bara, Samuel, vart är din mössa? Vad gör du här liksom? Min mössa är alldeles för stor, alltså storleken är alldeles för stor, så jag måste fixa den. Alltså den går ut så jättemycket, jag vill inte ha på mig den då. Så jag brydde mig inte så jättemycket, så jag bara drog dit så här och bara körde på. Det var jävligt kul ändå, var nice att käka lite BAP nu. Dulle, du kom inte dit, varför inte då? För jag hade King Kong Times. King Kong Times? Med andra ord, jag stod inte på listan. Jo, men jag mådde bra ändå. Du mådde bra ändå. Jag mådde bra ändå. All right, nu blir det bara gå runt lite. Sen blir jag, tror det blir typ dra hem och dega liksom. Det blir en sunset lover på dig. En sunset lover. Kan du få låten? Sunset lover. 3, 2, 1, let's go! Stäng av den här skiten. All right allihopa, det är en ny dag. Det är nya möjligheter som gäller. Och idag är det faktiskt, idag är det söndag. Så det är en helt annan dag. I alla fall, det senaste ni såg, det var från min mösspåtagning i fredags. Då filmade jag lite grann. Försökte få med det mesta som möjligt. Lite blev det, nu är det söndag. Så det är 2 dagar senare. Igår var jag iväg på en grej med min polare. Så jag kom hem faktiskt för en stund sen. Kolla här, klockan är faktiskt 18.22. Så jag kom hem lite senare idag. Så det är liksom nästan hela söndagen gått. Igår var det ingen styrketärning, men det blev cardio, det blev kondition alltså. För jag var iväg på en grej med min polare, jag var inte ens hemma i Stockholm liksom. Så idag har gymmet stängt, jag kör på Sats om... Vi håller bara i kameran för den kan inte stå. Min nya kommer väga så här mycket, så det är stativet pallar inte mer. Skitsamma, det jag tänkte säga är att jag jobbar på Sats. Och Sats öppettider är jättedåliga. Alltså om någon så här jobbar på Sats eller känner någon chef, vd, vad fan det kan vara, snälla fixa det öppettider alltså. Det är söndag, de stänger liksom. Fast nej, jag kom fan på nu. Okej, ja, de stänger om 30 minuter. Skitsamma, på lördagar stänger de 17.00. Alltså här ute på Värmdö där jag kör. Så vad, alltså 17.00, alltså vad är det för tid? Ser man andra så har såhär 24-7 och grejer. Och Sats ska vara största organisationerna. Fixa det snälla. Hur som helst, jag bara käkade frukost idag, vilket inte blev jättemycket alls. Och sen har jag bara käkat en proteinbar då. Så jag har inte käkat någon lunch, någon riktig såhär lunch. 18.28 är klockan. Och jag har inte tränat eller kört någonting idag. Så jag tänker så här, jag är jävligt hungrig nu. Och vi ska då träna lite. Lite hemmagym idag. För att se vad vi kan göra hemma. Man kan faktiskt köra hemma också. Eller jag kan det med, eller lite grann. Inte liksom värsting gympass. Men ändå så här lite. Bränna lite kalorier. Kanske bygga lite också. Vem vet. Jag ska ta med er på det. Visa lite. Man vill inte käka för mycket innan man tränar och så vidare. Man vill liksom spara och liksom käka efteråt. För det är bättre att käka mer mat efteråt än innan ett gympass. All right? Det här ska vi ta nu. Linser, där grejer. För er som har mig på Snapchat och Instagram allt det där och ser mina stories, så vet ni att det är det här. Det här är fan grejer. Men, det är inte klart än, vänta lite. Kaviaren. Någon sa bara, men Samuel det heter inte kaviar. Men jag bara, nej jag vet, det heter kaviar, men jag säger kaviar. För det låter kul. Det här är jävligt så här simpelt. Nu ska vi se, jag ska bara, kanske ta en tallrik också, jag vet inte. Glas vatten också. All right, så det vi gör då, det är då att vi har ett glas vatten, vi har kaviar, vi har lite linser. Och det är då såhär 25% mer protein. Inte för att det är jättemycket protein alls. Det är jättelite protein här. Och just det, by the way, gluten free. Vissa säger såhär, ja men de här kan man äta hur mycket som helst. Folk tror ju det så fort det är liksom såhär ris och väga lite och luftigt. Men alltså tro mig, det är fan, det blir mycket kalorier om man äter liksom ett helt sånt här paket och grejer. Så för mycket ska vi inte trycka i oss. Dock ska vi träna nu,
köra cardio och lite styrketräning. Så då kan vi ta sig några. Och sen har inte jag käkat lunch idag. Men vi slutar inte där. Vi ska ha en banana också, tänker jag. Banan är fan skitbra. Okej, den här var ganska liten, men skitsamma. Ungefär 100 kalorier i en banan. Man blir ändå helt okomätt. Alltså det är ingen så här, okej, man kan inte käka en banan som middag liksom. Men ni förstår, för tillfället, alltså det är en banan innan passet, det är fan grymt. Så det är bra tips, big up. Fan, nu låter det som att det är en veckouppdatering om hur det går på min diet. Men det är verkligen inte, det här är bara, tjena Samuel Sanda, what's up. Vi har lite linser, vi har lite kaviar, eller kaviar, vad man nu vill säga, vänner. Så smetar vi på, lite så här, bam bam bam. Kaviar, ganska mycket salt i det. Salt är inte jättebra, det vill man gärna undvika under dieten. Men vi kör det ändå, och sen lägger vi på som ett lock där. Det är jävligt gott, jag älskar kaviar. Jag vet att antingen hatar man det eller så älskar man det. Det finns ingenting där mitt emellan. Kommentera just nu om ni, eller om du diggar det, kaviar. Det vore fan jävligt kul att veta. Skriv en kommentar nu. Jag gillar kaviar, eller jag hatar kaviar. Jag gillar det, fan. För jag vet, jag tror majoriteten inte gillar det. Skitsamma, ta ett taste. Det här är fan grejer. Det här är bra. Kallt glas vatten och banan. Det här är fan... Det här är gott. Sitter säkert någon jävel käkar någon Ben Jerry där nu och kollar på videon, men vet du vad? Jag är inte avundsjuk på det. Det här är bättre. Okej, en burgare skulle fan jävligt gott. Hur som helst, jag ska smälla i mig det här. Bam, bam, bam. Bananer och två sådana här, eller fyra sådana här blir det. Alltså, fyra linser, för jag har två stycken på en. Ja, ni förstår mina här. Glas vatten. Sen blir vi nog snart klara för att dra ner till stugan och kinga lite. Så, what's poppin'? All right, då var det nere i min kagge. Smack, smack, smack. Ska vara ärlig och säga att jag tog faktiskt två sådana här linskakor till med lite kaviar på. Norge kanske undrar hur mycket en sån här kaka innehåller kalorimässigt. Och det är 14 kalorier per kaka. Och jag åt då 6 stycken såna här. Så räkna ut maten själva. Det lär väl bli typ så här. 100 typ, jag vet inte. 100 kals. Bananen, 100 kals. 200 kals. Jag är uppe i då. Sen har vi lite kaviar på det. Kanske landar runt närmare 300. Jag vet inte. Ja, något sånt där. We are 100% ready to train some legs. Nej, det ska vi inte alls köra. Lite grejer med vattenflaska, högtalare, laddare och ett till stativ. Lite mindre, men det är lite mer stabilt. Så vi ska kolla om kameran funkar på den istället. Nu är vi framme här. Fan vad dålig is det var. Nu är vi inne i sugan. Jävligt stökigt här. Vi använder typ som ett fråd typ. Så det är ingen suga som ska vara fin eller sånt där, om ni undrar det. Nej, men så här brukar jag dra ner och köra då. Okej, jag bara kört en gång innan, okej. Nej, men där kommer bli nice. Jag ska hämta mina hantlar bara, för de är där uppe. Och nu är vi redo att köra. Vi ska inte köra legs. Jag ska köra typ lite axlar tror jag, för jag inte kör på typ ja, men en och en halv vecka kanske. Och lite hopprep. Vart nu hopprepet är? Vart fan är hopprepet? Vänta lite nu. Lerit, vad fan är det? Äntligen, vi är klara. Hittade hopprepet. Det är, alltså det är ingen sån här värsting hopprep. Det är jävligt onajs egentligen. Det är så här, ni ser det så här plastigt. Och det är så här, jag vet inte fan. Det är ingen så här jättenice. Men det funkar liksom. Det är helt... Okej, det duger liksom. Hantlarna med oss. Jag vet faktiskt inte riktigt hur mycket vikt det är, men det är ändå helt ok. Vad kan det vara på? Jag tror det är typ så här 18-19 kg. Närmare 20 kg tror jag per hantel då. Så det är ändå helt okej. Nej, men idag så tänkte jag faktiskt börja med lite hopprep. Jag tror jag kommer köra det typ så här 20 minuter. För jag är på diet för jag som inte vet. Och jag ska vara det tills, jag vet inte vilket datum det är, men i 5 veckor vi kör. Det blir typ så här 36-37 dagar. Och det blir någonting, jag vet inte. Men vi kör igång med lite hopprep då, 20 minuter cardio. Så blir det dunder. By the way, vill ni se mer tips och tricks och så vidare? Eller tips och tricks, jag ser inte att jag är någon jävla gud direkt. Men lite från vad jag kör och så vidare. Min cardio, min rekrytering och så vidare. Kanske lite hemma, gymgrejer, vad man kan köra hemma om man inte har tillgång till gym. Eller vad jag kör på gymmet och så vidare. Check och så vidare. Lägg till mig på Snapchat och Instagram. Det är där jag uppdaterar hela tiden. Så det kommer upp här. Bam. Bam. Adam är. Kanske lägger en follow back. Vem vet? Follow back på Snapchat. You hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Det här hopprepet är fan för kort, det är som jag jobbar. Det funkar nu typ 1,70 lång typ. Jag vet inte, jag måste ducka. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Bam, bam. Cardio. Jag är verkligen inte bra på hopprep. Om ni tror det, eller tycker det, eller tror att jag tycker det. Jag är inte bra alls. Om det är någon här som är professionell hopprepare. Okej, innan alla börjar kommentera jävla som med vilka chicken legs, så måste jag ändå få säga mig själv med att det är fish eye lins på min kamera. Så i den här vinkeln underifrån så ser jag väldigt mycket mindre. Och mina legs är jävligt mycket smalare än vad de egentligen är. Jag kör ben ibland, vader ibland. Okej, jag vet.
Det där är fan sjuka jävla chickenlegs, jag måste fan börja köra ben mer. Om det är någon här som är professionell hopprepare, DM mig, för jag skulle behöva en lektion. Jag såg några klipp här på YouTube häromdagen, eller jag har sett det fan på skolgården när man var mindre också. Folk stod såhär med 4-5 hopprep och alltså såhär, hur fan, alltså, jag trillar ju på ett jävla hopprep ensam. Fattar inte, vissa är såhär, då står det typ 2 pers på ena sidan, 2 på andra. Så med varsitt hopprep och håller på att snöra runt. Då står någon i mitten och bara studsar runt så här som en jävla clown samtidigt och bara, jag vet inte vad, hoppar runt där mellan repen. Som det vore en jävla, som om de bara ut och går liksom. Det är sjuka, så ni är fan big up till er som är duktiga på det här, för jag är jobbigt också. En annan grej, jag körde faktiskt hopprep. Jag tror det var 4 dagar sedan jag körde cardio. Och då körde jag, och sen dagen efter hade jag skit ont i mina vader, speciellt i min vänstra vad, alltså extremt mycket. Jag bara, men det är träningsverk liksom, jag hoppar liksom. Men jag har fortfarande ont i min vänstra vad, jag har inte någonting i högra. Jag vet inte om det är någon skada eller vad fan det är, att jag har spänt den här för mycket. Alltså den vänstra mer än den högra. Eller vad det är, om det är någon som har en tanke, skriv det i den här kommentarerna. Nu ska jag hoppa vidare lite till. Snart är dags för hantlar, tror det är lite mer min grej va. Då var hopprepet sönder. Vad fan hände? Ja, den flög av. Jag måste limma ihop den här. Den här flög ur den här. Schysst. Ja, det blir väl typ sätta in Karlssons klister här och bara trycka in den här och bara plopp. Sådär ja, damer här har. Då har vi kört lite cardio ett tag. Jag har riktigt länge kört, kanske 20 min någonting, 25 minuter typ. Jag menar, jag lakar, jag känner det på pannan, jag vet inte om det syns. Men ryggen och allting känns jävligt svettigt liksom. Nu ska vi kör lite hantlar. Och jag kom på en grej, jag har inte kört mage också på typ 5-6 dagar kanske. Jag vill ändå försöka få in en rutin och köra mage varannan dag. Så typ få in det 4 dagar i veckan, mage. Och när jag kör det på passet så kör jag ungefär en kvart 20 minuter mage. Det vill jag få in i rutin. Men det är en annan grej också, att jag går ju sista året på gymnasiet, går i trean. Och jag har ungefär en månad kvar till studenten, ungefär. Det är jävligt mycket nu i slutet här, det är mösspåtagning och det är mycket i skola, det är gymnasiearbete och det är sista grejen man ska fixa klart nu innan studenten. Eller det är jävligt mycket faktiskt. Samtidigt som jag håller på med en grej nu vid sidan om och jag är borta typ såhär lördag söndagar, kommer hem söndagar då. Så som jag kommer fortsätta ungefär en månad till framöver. Ni kommer få reda på vad det är snart, så det kommer bli jävligt nice. Det är väl en jävligt fet grej för mig själv egentligen. Så det är jävligt mycket nu och då ska jag liksom hålla igång med träningen samtidigt nästan varje dag. Och en bra kost, bra sömn och allt det där. Jag tror de flesta av er förstår ändå liksom bara, Samuel, hur fan hinner du med? Alltså jag får frågan hela tiden, nästan varje dag, bara, går du i skolan? Har du hoppat av skolan? Och då ofta du går i skolan så här, bara, ja, jag går i skolan. Det gör jag. Jag fyller 19 precis, jag är 00, så jag tar studenten i år. Så ni förstår att det är mycket schemat, jag går i skolan, jag tränar nästan varje dag. Jag streamar ändå liksom relativt, jag försöker ändå hålla igång min stream. Jag gör YouTube. Och jag håller på med en annan grej vid sidan om nu. Och måste hålla på, det är mycket med det också. Samtidigt som jag ändå också vill ha lite så här egen tid också, ni förstår vad jag menar. Alltså inga kameror, ingen liksom, ingen skola, ingen träning, bara liksom ta det lugnt, relaxa, polarna, vad du kan vara, dega själv, vad du kan vara. Så schemat är jävligt tufft nu liksom. Och sen är det, ja, men studentgrej på det också. Så det är mycket. Så det är det som har fått mig att liksom bli lite så här rädd typ att det blir för mycket stress nu, att jag kommer bli sjuk. Och blir jag sjuk så fuckas hela dieten, för jag kan inte deffa medan jag inte tränar och är sjuk. Förstår du vad jag menar? Då måste jag bara käka igen och måste skjuta upp min diet och grejer. Det vill jag inte hålla på med. Förra året så blev jag aldrig sjuk när jag körde min diet. Jag hoppas det blir samma sak nu, att jag håller mig frisk. Nej, och sen samtidigt jag är rädd att jag har en dålig diet också, att den inte ska bli lika bra eller bättre än förra deffen. Jag vill ju göra den ännu bättre liksom. Jag vill absolut inte göra den dålig. Så ni förstår att man har ändå en del press på sig. Och så det är därför jag, det är så här. Om jag inte kan dra till gymmet någon dag, då är det att jag har en bra anledning. Det är inte för att jag vill hemma och slagga eller bara sitta hemma och peta mig i naveln liksom. Det är liksom, ja. Och den här veckan har inte, oh jävlar. Den här veckan har det tyvärr inte kunnat blivit så jättemycket pass. Jag tror jag kör kanske 3 pass på gymmet. Och för många kanske är det bra, men för mig är det inte det. Jag vill köra minst 5 stycken på en vecka. Så är det. Nu struntar vi det. Vi släpper det. Och vi försöker fokusera på vad vi kan göra istället. Så vi har 2 hantlar där bak. Jag ska ta hit dem, så ska vi dundra lite shoulders. Det blir skitbra. Det här är min bänk, damer och herrar. Den här pallen, vad tycker du om den? Fin va? Ja, där funkar. Och det var en jävla skit sörja på den här, för jag hade den här hinken som stod. Jag hade en kamera som stod på en hink. Och jag ställde hinken upp och ner. Och sen när jag tog bort hinken så var det såhär någon blöt jävla konstig syra på den här pallen. Så det var, kändes lite halsnuskigt, så jag vet inte fan alltså. Jag sitter på någon jävla tröja nu. Då kör vi. Uppvärmd och klara. Vi kör vikten som det är. Och ni får tänka på att det här liksom inget
riktigt gympass nu. Det här är bara för att hålla igång lite. Istället för att ligga uppe på rummet och dega. Så är det bättre än ingenting. Okej, nu känns det som att det är lite tyngre på ena. Vet du varför? Det är för att det är det. Det är en sån här knopp för mycket på varje sida. Sån här, två såna. Inte för att de väger jättemycket, fast jo, de väger ändå lite. Så det är inte, man känner skillnad alltså, det gör man. De här är jävligt osköna, för det är så jävla litet grepp på de här. Där handen här är till för typ en 7-åring liksom. Okej, man känner, det här är lite för tung vikt för att köra flies med. Speciellt som första set, men som axelpress funkar det. Jävlar, jag känner trapsen alltså. Sommar 2015, 16, jag vet inte. Det är en bra övning. Nu har jag varit här faktiskt jävligt länge. Jag har kört hopprep ett tag. Jag har kört en del hantlar, jag har kört lite mage. Men det känns som att typ, jag vet inte, så fort jag börjar köra alltså styrkegrej så jag lakar inte längre då. Jag vet inte fan vad det är. Helt ärligt, de här hantlarna är inte alls nice. Alltså, det jag menade förut, det där med att det passar på en 7-åring, det är för att om ni ser så här då, det kläms ihop här, alltså det är jättetrångt så här då. Så det är jätteosköna hantlar, verkligen. Sen är det bara samma vikt på dem och säga, så de är inte jättenice. Jag funderar på att typ så här köpa alltså egna vikter att ha hem. Alltså bygga som ett litet eget gym här. Det är faktiskt varit jävligt fett. Jag känner att jag vill bränna mer kalorier idag. Det här räcker inte för mig. Så jag ska ut och löpa nu. Den här kameran är jävligt stor. Så jag kommer inte kunna löpa mer än. Min mobil har 5%, så jag lämnar den här. Så jag går bara ut så här, hel och ren. Och ut och löper. Ingen telefon, ingenting på mig. Ut och löper nu i skogen. Ett tag. Jag tror jag bara kör kanske 20 minuter. Så jag bara får upp pulsen, löka lite och så vidare. Ska man gå in och ta en dusch sen, för det kan jag inte göra just nu. Det är inte värt för mig att gå och ta en dusch nu. Jag har fan typ inte löka någonting, känns som. Så nu blir det lapa lite, sen blir det käk. Kanske typ 20 minuter senare. 20 minuter senare kanske. Okej, okay. En kvart 20 minuter tror jag bara blev. Kanske en kvart till mig, jag vet inte. Jag löpte ner till vattnet här några gånger, typ 3 gånger. Upp lite området och sådär. Lite upp för spack och så vidare. Nu vart jag löke, pulsen gick upp. Shit, löpa är nog det jobbigaste av allt. Hopprep är enklare och roligare, men jag tror löpa nog vinner allt faktiskt. Jag är så jävla allergisk, ni fattar inte. Och jag tar allergitablett, ögondroppar, nässpray, jag har allt det utskrivet. Jag går till och med att ta sprutor var sjätte vecka för allergi. Så ja, men fan, det här årsidan ska jobba för mig. Så därför jag snor, jag inte sjuk eller någonting. Ja. Skitsamma, jag har kört hopprep, jag har kört lite axlar, jättelite axlar. Alltså, det gick inte så jättebra, som sagt, hantarna är konstiga som fan. Lite mage, jag kände lite magen, alltså det var ingen så här dunde magegrej. Och det är därför jag känner att jag vill ut och löpa också. Men jag tänker så här, det här var inte jättebra, jag tyckte inte det gick så super bra, men man fick lite kontakt, man kände. Men man får ändå tänka så här, vad hade jag gjort om jag inte hade gjort det här? Då hade jag suttit upp på mitt rum på min stol, eller legat i sängen och gjort någonting degat. Inte fan vet jag. Det här är liksom betydligt mycket bättre än att inte göra ett skit, såklart. Och sen såklart vill man ju ha dunderpass så att det ska gå bra hela tiden. Men ibland gör det bara inte det. Jag har liksom käkat jävligt lite idag. Jag har varit fett allergisk. Jag har tagit massa allergitabletter och kortison och grejer. Man blir seg och det och så vidare. Av de där tabletterna och av allergin. Ni som har allergi och så vidare, ni vet ju själva att man blir fan seg och så vidare. Det är nästan som att man känner sig sjuk liksom. Det kan också vara en grej att det inte kändes eller gick lika perfekt idag liksom. Man har sådana dagar ibland och det behövs ju också för att man ska verkligen försöka få till ett bättre pass nästa gång. Okej, för fan, det är ett skitkonstigt. Jag får fan ta bort det. Hur som helst, nu ska jag in och käka middag. Tror det blir någon kyckling någonting. Vi kollar helt enkelt. Vi går upp och kollar. Nu har jag duschat och jag fan rakar mig också. Jag kommer på nu. Shit, jag är fan babyfit. Det här blir käket. Det blir kycklingsmätt. Det är så här kyckling, chicken teriyaki, inte Subway, men alltså ja, kyckling med teriyaki sås typ. Och så har vi vanligt ris blandat med fullkornsris. Och så har vi lite kaninmat också. I alla fall, det är käket. Och jag vet inte exakt hur mycket kals det ligger på. Som sagt, det är det första veckan. Så jag kommer börja räkna typ tredje veckan tror jag. Så nästa vecka kommer jag också fortsätta så här bara
Ja men du vet såhär, räkna lite grann i huvudet såhär och uppskatta ungefär. Och sen bara köta med träningen. Sen sista veckorna kommer jag köta på riktigt och räkna kalorier liksom. Den käkade i alla fall, jag är skithungrig, jag har inte käkat lunch. Min lunch var ju liksom den här bananen och den här riskakorna eller vad fan det var, linskakorna med kaviar liksom. Och en proteinbar på tåget liksom. Så det var det. Annars damer och herrar, är det dags att käka.